snyggt det var här. Det är väldigt snyggt här. Jag var och gjorde läkarundersökningen nu idag i morse och det gick bra. Så nu kan ju alla om ett år då när jag är klar glömma att komma i tid, för jag kommer köra så himla långsamt. Men ni tittar just nu på en framtida lokförare, verkar det som. Det känns helt sjukt, men också väldigt roligt. Jag har ofta inte så höga tankar om mig själv liksom. Och tänker att jag inte klarar av så mycket. Och att jag är... Jag har förmodligen tankar om mig själv liksom, att jag är mycket sämre än vad jag är. Och när man gör ett sånt här test, när det är 700 sökande och bara 32 som kommer in, och man till slut, fast man har varit på reservplats och sånt, kommer in, så visar det ändå liksom att man kanske inte riktigt är så dum som man tror alltid. Jag ville bara försöka säga någonting snabbt som kanske inte går så snabbt att säga, men de senaste två dagarna eller några dagar sedan så fastnade jag i så här att kolla på ex-vegan videos på YouTube, och man blir ganska så avskräckt alltså. Och jag med min IBS och grejer, jag har haft dålig matlust, känt mig deppig lite grann när jag kom hit och så i Göteborg. Känt mig omotiverad, varit förstoppad och massa skit. Men då efter att jag kollade på de där videosarna så kände jag att jag måste äta mer kött. Så nu har jag börjat äta massa kött igen. Och jag mår så himla mycket bättre. Jag känner mig stark och frisk och inte förstoppad. Och jag måste komma ihåg det här, så det är därför jag spelar in det. Jag måste komma ihåg det till framtiden, att jag måste ha mitt kött för att må bra. Och det är säkert väldigt många som behöver kött för att må bra. Eller fisk eller sånt. Men, japp, det var det. Gran. Men alltså det är omöjligt att kalla sig Vi är på äventyr i botaniska trädgården. Det är tydligen hit man behöver komma om man ska hitta en gran i Göteborg. Har du tänkt på det, att de inte har gran i Göteborg? Det är en tjock gran här. Ja. Men man behöver komma till botaniska för att få se en riktig gran. Men de där köper jag på internet såhär bara spontant köpt, typ när jag var så lärkträd eller? Är det ett lärkträd? Men de blir väl gula och tappar sina barr? Vad sa du? Blir inte de gula och tappar sina barr? Och då kommer han dit här. Det var inte lärk. Himalaya. Himalaya-seder. Lite jobbig och lite... Ja,
Det var snyggt. Jo, jag såg några joggare förut. De är fina och så vackra med olika gröna nyanser så här. Och så är så själva skaften är nästan orange. Ja, de var snygga. Här stammar från frön som samlades i Pakistan 1983. De från Pakistan alltså. Ja. Kommer vi tillbaka dit? Det är inte så mycket här i Sverige. Ja, kommer tillbaka där. Kartan såg man massa så här. Mm. Men kanske inte var här. Men jag har ju täckbyxor som man kan lägga ut som man kan sitta på. Undrar om de har huggit ner skogen här för att det ska se ut som ett fjäll mer. Jag tror inte det var kalfjäll eller visst hör att det inte var. Ja, jag tyckte det kändes som ett kalhygge men... Jag tror att det är mer ett kalhygge än ett fjäll. Tror ni inte att de har får som går på den delen i alla fall? Det är ju fårstängsel där. Ja, om det är får kanske. Mm. Vad läbbigt de har får mitt i stan. Vem som helst kan komma. Läbbigt! Vem som helst kan komma med rakhyvel och bara... Ja. Det är fårmördare och sånt. Som kommer och äter upp dem. Den risken finns nog överallt, tror jag. Fårmördare. Fårmördare. Det var nog någon heder. Yes. Den måste ha bra grepp. Springa ner. Jättehåll. Jag tänkte det också. Måste ta precis samma sak i kameran. Ja, det är så. Allt blir immigt här direkt. Jag vill filma de här fiskarna lite till. Ja, men ni såg inte när jag gjorde det bara. Vad sa du? Ni var inte här då. Hipsteravdelningen typ där alla mina hipsterkompisar tar bilder och så här lägger upp på. Och svinröven ligger här borta, får jag på. Svinröven. En annan favorit. Ingenting blir skarpt i min dag för det är så fuktigt. Vad sa du? Ja, nu kommer det mer spray. Nej, du får inte kvar svinröven. Är svinröven borta? Förut hade de en svinröv här. Det kan man kolla på min Instagram. Sociala mediumet. Som jag aldrig uppdaterat. Oj. Jag tror pappa kanske ville gå vidare eller något. Snyggt det var här. Det är väldigt snyggt här. Jag sa precis det. Jag hoppas kameran överlever den här djungeln. Den blev helt belöt. Oj, det var ett coolt träd. Freaky. Oj. Det var det, det var vi. Det var bara vi. Här känns det som att man har kommit till Miami typ. Eller nej, det känns som i Orange is the New Black. Vad heter det? Den här Florida-avdelningen typ. We'll be right back.
Botaniska trädgården rekommenderas ändå för att här kan man få se någonting grönt i den här gråstan.